Oh my god! Det här är den största, det är liksom, åh, oh, du är ju för jävla god alltså. Nej men gulle! Jag har stickat en tröja! Jag fick den! Åh, oh, jo, till Christian! Åh, oh, herregud! Det är så fint! Det som gör mig så rörd är att man kan gråta sig till saker och ting. Jag är så otroligt glad att jag har fått en kompis. Jag med! Ja, vi är vänner. Ja. Mer än vad som är okej. Mm.